Erik är... Och det är många nedrätt med vad Erik är senaste som kom. Och så har jag fått byta på varje position. Och så backar de blir det... Och sen framme blir jag, Erik och... Så precis sen byta det på varje position. Dennis. Så, ja. Eriks kompis är steg upp. Han är inte välkommen. Thank you.
Deniz. Ağzınız. Kebra ona be. Bakalım, hadi bakalım.
Thank you.
Thank you.
Ne var bak.